datortomograf. En datortomograf har ett röntgenrör som sitter i en stor rund ring. När man blir undersökt med datortomograf så får man ligga på en säng inne i ringen. Sängen åker sakta igenom ringen. i ringen snurrar röntgenröret runt, runt och skickar ut osynliga röntgenstrålar. Röret snurrar så fort att strålarna skickas från alla håll nästan samtidigt. Då kan datortomografen ta massor av bilder inne i kroppen från olika håll. Datortomografen är kopplad till en dator som sätter ihop alla bilderna till en svartvit film. Filmen visar hur det ser ut inne i kroppen.